Hej babes, hoppas allt är superduper bra med er. Jag och Jesper är på väg nu, klockan är typ 9. Eller ja, det är 9. Vi ska till Rapide for Browns. Och jag har kontaktat dem. Och de var intresserade. Och jag har fixat så att vi ska göra så här, vet du. Jag ska fixa ögonbrynen. Och Jesper också. Jag fixar så att han också får fixa dem. Och jag ska så tråda dem, färga dem. Och ska vi färga dem här. Och så ser vad har hänt. Så här går det när Amanda Lundgren och fönsar. Jag fattar inte, varför händer det så här för? Det ska vi göra idag, det kommer bli super nice. Och Jesper, är du taggad? Så här ser det ut innan på Jesper. Jag ska träffa bästa Elin nu. Så det ska vi nu, och då ska jag få. Ja, vi ska bli fixade. Din heter typ så här, din behandling heter typ så här Luxury for Men eller något sånt där. Det var något sånt där, och min heter bara. Jag vet inte bort. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag har även fixat en rabattkod till er babes. Och det är Amanda20. Ni vill shoppa lite produkter på deras hemsida. Jag kommer länka den här nere i beskrivningen. Så nu är jag jättetaggad. Ska vi se vad efterresultatet blev. Nu ska vi se. Vi måste verkligen så här. Ja, så här såg det ut innan. Och jag är osminkad också, så det är perfekt. Sådär. Alltså jag bryr mig väldigt mycket om mina ögonbryn. Jag är så jäkla. Jag tycker det är så tråkigt att noppa dem typ hela tiden. Det känns som att man typ behöver noppa dem varannan dag. Och sen när man noppat dem så bara dagen efter så har man typ så här 100 hårstrån här under. Alltså jag vet inte. Jag har aldrig noppat typ. Jag vågar inte noppa det över. Och sen för några år sedan hade jag typ årets mat så bra ögonbryn. Men det här är även i samarbete med Rapide for Browns. Som ni vet, så ni inte har någon så här undrar. Men. Ja, men jag skiter om ditt hår ser för jävligt ut. Oj, ja ditt hår såg faktiskt verkligen ut. Värsta sätt. Jag kommer sätta en sån där på dig också. Ja. Ah, okej. Okay. Ska du få fina ögonbryn nu? Vad ser ut Jesper? Jag ska bara. Kolla, nu blir det ren och fin. Tror jag. Jag tycker det är jättegulligt här inne. Verkligen så här tema och så här så. Vill du också vara med? Hello. So pretty. Eller hur? Ja, det blir jättefint här faktiskt. Men det tycker jag. Mysigt. Är du nervös? Okej, okay, det är bra. Det känns inte som du borde göra ont, sa jag. Nej. Men det gör du inte. Alltså visst, det kanske känns lite, men det är ju värt. Ja. Eller? Jag såg på när John gjorde. Han hade ju satt så här. John Olsson? Ja. Ja, han har också gjort så här. Okej. Eller han testade när han slutade. Jaha. Hur vet man vilken färg man ska ha? Eftersom han är ganska ljus så har vi inte tagit jättemörkt på honom. Nej. Det var roligt om man hade fått svarta ögonbryn när jag går ifrån. Ja, men precis. Man bara, fan, nej, så att vi har tagit en ljusbrun, lite kallare ton på honom. Nice. Det ser jättebra ut. De blir jättejämna och fina ju. Gud, jag har aldrig trådat, så du blir liksom den som testar innan mig. Jag ska övertyva jättemycket så du blir jättehett. Nej. Det kan du göra. Jobbig. På undersidan. Vi kommer inte ta bort så himla mycket där, men det kan kännas lite grann. Bara säga till om du vill att jag pausar eller något emellan. Läskigt. Vilken cool teknik. Vad satisfying. Hur ont gör det, Jesper? Det gör jävligt ont i. Eller alltså, det gör inte jätteont, men det känns som att jag ska börja gråta. Mm, men det brukar. Man, alltså, det retar tårkanalen lite grann. Mm. Så du kan släppa där och vila händerna i knät. Nu ska jag gå på ovansidan också. Oj, jämnt. Behöver jag inte hålla i nu? Nej. Jag kan bara blunda. Söt. Där står hon där borta och fotograferar. Jag älskar att det inte kom någon fokus på det. Det bara ville inte. Nu. Here I am. Fotograferar. Känns det bra? Ja, det känns bra. Din ögon glänser, Jesper. För att hålla brynen på plats lite grann. Mm. Och den funkar även på dig som är kille. Nu när vi har färgat också så blir det supersnyggt. Gud, vilka tumblerögonbryn han fick. Ja, de är verkligen on fleek alltså. Kolla på formen. Aj, aj, aj. Shit, jag har aldrig gjort någonting av det här. Det är mycket nytt nu känner jag. Mm. Tänker vi för färg idag? Jag tänker att vi ska ha något svart till fransarna i alla fall. Ja. Ja, men svart är väl nice. Svart. Ja. Det gillar jag. Färga, tråda och så fransarna ska bli lite, ja, lite färg. De har ju typ ingen färg. Mina fransar syns säkert inte ens. Jo. Nej. Det ser ut som ett ägg. Andas ut. Tar ut inte annat än till det. Andas ut.
verkligen. Vänta, var det mest hår på den? Ja. Så att här nere har jag inte tagit så himla hårt. Utan där skulle jag vilja att du låter det växa ut. Du fick dem väldigt lite jämna för att vara så ojämna. Alltså de var ju liksom, ena var ju mer hår än andra. Ja men precis. Så att här tänker jag att vi fyller på med den brow painten. Oj! Ah, nice! Okej, vad nice. Vilken skillnad. Det känns alltså, det typ som jag har smink runt ögonen, men jag har inte det. Det är fan sjukt. Alltså, de blev så fina. Oh, när jag ser dig så där också. Du har väldigt symmetriska bryn. För att ibland när man reser på sig så kan det vara så att ett bryn flyger i höjden lite grann. Men du är väldigt så här, alltså du har ett väldigt lugnt brynområde. Ja, det blev en annan skillnad. Alltså, det ser nästan som att man sminkar runt ögonen, men jag har inte det. Jag bara yes. Det blir nice. Är du nöjd Jesper? Och sen kommer jag även gå ner lite också, så jag tänker så. Och sen när jag sminkar över ansiktet så då får jag ner så tänker jag så. Tack en liten goodiebag! Woo! En goodiebag! Älskar goodiebag! Åh gud, tack! Är det här min? Var det där din? Undrar vad som är i den? Här har du painten och en sån här fin liten borste till. Oh my god, tack! Gud vad nice! Jag är glad! Superfint! Men tack! Tack så jättemycket! Åh, tack för att vi fick komma förbi! Ja, bra i Spanien! Ja men bara tackar, tack för att ni har gjort oss fina. Ja men självklart. Ja, jag är jäklans blek må jag säga. Jag ska åka iväg och göra en liten spontan sak. Om ni undrar vad det är så kan ni gå in och kolla på min Instagram. Då förstår ni. Tack så mycket till Rapide for Brows. Vi fick en liten goodiebag. Och jag fick såhär pomade. Och en liten pensel som jag älskar. Smink, det kanske är konstigt nu när jag inte har något smink alltså, runt ögonen. Men, Jesper, vad fick du? Färg. Klippt han sig. Kolla fin du är. Ja, men vi ses nästa vlogg. Nästa vlogg. Love you.